Äntligen! Hej och välkomna till Solnahallen som idag är till bredden fylld med kött. För idag ska Sveriges starkaste man koras här. Ja, den här tävlingen har 22 år på nacken och har hittills dominerats ganska mycket av Östergötland. Magnus Samuelsson har 9 titlar och Johannes Årsjö från Norrköping har 8. I dagens tävling kan alltså Johannes gå upp på lika många titlar som Magnus. Till skillnad från Magnus kan Johannes dock ta dem i rad och bli då bäst genom tiderna! Medan atleterna förbereder sig backstage och värmer upp så tar vi ett par ord med våra kommentatorer som ska berätta lite mer om hur tävlingen går till. Vad tänker de nu på, de 10 atleterna som väntar här ute i kulisserna? Det är en Solnahallen som håller på att fyllas på. Det är laddat, det har vi märkt inför den här tävlingen. Andreas, vad har vi förväntat oss? Nej, det är otroligt. Det här är ju 10 av de starkaste gubbarna som överhuvudtaget har gått här på landets yta. Så att det kommer slänga stora vikter. Jag tror det frustas och det kommer vara otroligt spännande framförallt. 10 tävlande som vi har hört. Det är 6 grenar. Jajamän. Vinnaren i varje gren får 10 poäng. 2an 9 och så är det fallande skala. Och den som vinner totalen, det är den som har helt enkelt samlat flest poäng genom de här grenarna. Och på favoritstadiet så är det ett namn det snackats om. Johannes Årsjö, han står ju en klass för sig. Men han har haft kraftiga skadebekymmer och motståndet är tuffare än någonsin. Så att det kommer liksom inte bli någon överkörning där. Utan det här är riktigt spännande faktiskt. Och utmanarna vill naturligtvis ta Johannes. Största hotet kommer från Gävle, va? Martin Forsmark, det är Sveriges starkaste polis. Han får inte plats i en vanlig polisbil utan han är en specialbyggd polisbil. Det är ju inte kul att vara tjuv i Gävle, ska vi säga. Han har varit 2 många gånger, nu siktar han på toppen. Och apropå de här 6 spektakulära grenarna, vilken ser du fram mest emot? Jag tror att mycket avgörs i marklyftet. Jag vet att där det är liksom en nyckelgren. Men sen självklart avslutningen, atlasstenarna, den mest klassiska strongman-grenen. Det är där avgörs det slutgiltiga resultatet. Ja, det kommer bli sjukt jobbigt, men de är ju tränare för det här. Till skillnad från vissa andra. Strax ska vi få se atleterna. De är på väg in på tävlingsgolvet. Tävlande, Ola Nilsson, Kristianstad. Lättast i fältet, går upp mot de riktigt tunga elefanterna. Joakim Gustafsson från västkusten, Rävlanda, Göteborg. Pressmonster, det finns inget han inte kan pressa över huvudet. Marcus Ynglesson, Småland. Linköping bor han i. Det är yngst i fältet, Marcus, en riktig råtalang. Och så uppifrån, Njurunda, Fredrik Svensson. Svensk rekordhållare i bänkpress, 400,5 kilo. Nu vill han visa att han är bra här också. Andreas Stålberg, Mjölby. Har tidigare utmanat till Finlands starkaste man, kanske kungen av marklyft. Fredrik Johansson, Stockholm. Högst kanske kapacitet av många här inne. Får han till nerverna så kan det bära långt. Och ska han lyckas idag, den stora utmanaren, Martin Forsmark från Gävle. Sveriges starkaste polis. Han har varit 2 många gånger. Nu siktar han mot toppen. Vi får se om han räcker i hela vägen. Från Orsa kommer Torbjörn Persson. Orsa-björnen, iskall i alla lägen, har inte en enda dålig gren. Från värmländska Årgäng, Johnny Hansson. Handsome Hansson kallad, fältets längste och en av världens bästa redan i öppningsgrenen.
Och sist, men inte minst, den regerande mästaren Johannes Årsjö. Är du rustad för att försvara din titel? Så gott det bara går. Vadå så gott det bara går? Det har varit ett tufft år, men jag är här för att kämpa för vad som jag tycker är mitt. Så att jag kommer att kriga in i slutet då. Vad står mellan dig och titeln Sveriges starkaste man just nu? Min kropp och min egna skalle. Ge allt nu då. Allt, jag lovar. Ja, så här går första grenen till. Starke man-tävlingens första gren är jättens fingrar. I den gäller att flippa jättens fingrar faktiskt. Fyra gånger fram och tillbaka. Kruxet är att de väger strax under 200 kilo. Så här går det till. Man lyfter jättens finger. Så ska jag kunna få lite hjälp. Tack. Och sen så lyfter man den så här som en midsommarstång. Fast man bara får bara ha en åt gången då. Man tävlar ju själv på din individuell gren. Även om vi tävlar i lag. Satan! Ursäkta. Och sen så... Fast fyra gånger då, så snabbt som möjligt. Tack för hjälpen, guys. Skitbra. Ja, dags alltså för den första grenen. Jättens finger och... Man tävlar i par. Det är Ola Nilsson och Joakim Gustafsson i det första paret ut. Det handlar om att flippa det här tunga fingret fyra gånger. Maxtiden är 60 sekunder. Och det gäller att klara detta alltså. En tuff gren att börja med naturligtvis. Väldigt tuff gren. Den är mer vanlig på världens starkaste man. Men nu har den kommit till SM här, så det ska bli spännande att se vem som liksom går ut hårt. Joakim Gustafsson från Rävlarna Göteborg i bild här mot Ola Nilsson. Båda på väg upp att flippa första gången. Båda är nere. Det är ju jämnt här. Mycket, mycket jämnt. Ola har ju en längdfördel här ska man veta. Jocke är ju lite kortare, men har väldigt god pressstyrka. Så att det är därför de håller lite jämna steg, tror jag. Så är det. Här kommer Adi börjar ta emot lite grann för båda två, men Ola Nilsson är nere med sin tredje. Det gäller att pressa hela vägen igenom. Man får inte tro att man är klar innan man är klar, för då kommer den här fingret rätt tillbaka och då blir det tungt. Ola Nilsson är nästan igenom. Joakim Gustafsson. Ja, vi har en bra tid för Ola. Till. Mycket bra tid, ja. Där är även Joakim nere. Båda klarar tidsgränsen. Så är det. Det gäller att göra det så snabbt som möjligt så att alla tio atleterna tävlar emot varandra tidsmässigt. Men att man är i par påverkar ju ändå en del. I den andra duellen vann fältets yngling Marcus Yngvesson över veteranen Fredrik Svensson. Andreas Ståhlberg besegrade sedan Fredrik Johansson på en kanontid i den tredje duellen och tog kommandot i tävlingen. Nästa par ut var Martin Forsmark och Torbjörn Persson. Nästa par är Martin Forsmark ifrån Gävle och det är Torbjörn Persson som ju kallas för björnen. Ja, det är Orsa-björnen. Det här är ju två av de stora favoriterna. Det är många som har tippat att de åtminstone hamnar på pallen. Och har de dagen, då kan det bära hela vägen. Viktigt att få en bra start naturligtvis på dagen. Här sätter de igång. Här är också en väldigt intern prestigekamp de här två emellan. De båda aspirerar på pallen. Båda vassa i den här grenen. Nu ska vi se hur det går. Ja, det är jämnt så här långt. Det är det verkligen. Forsmark fångar fingret lite på studsen där. Där sparar nog någon sekund. I sådana fall. Ja, det är oerhört jämnt mellan Orsa-björnen och Forsmark. Det är två bra tider. Det här utmanar de toppresultaten. Nu drar Torbjörn lite ifrån, va? Det gör han. Torbjörn Persson leder. Han är nere på tre och här går Forsmark. Men nu gäller det att orka hela vägen. Det är det fjärde vältet i absolut.
absolut tyngst. Så är det. Persson är nere. Oj! En tid som är i toppklass men som inte är i ledningen. Nej, det är trakten av Stålbergs tid. Då tonar han upp sig. Den stora favoriten av förgrundsfiguren, Johannes Årfö, som går för sin nionde raka titel. Jonny Hansson går emot honom i den här duellen. De här två tillhör alltså världens 3-4 bästa i den här grenen. Så att vem vi än hade plockat ut i hela världen så hade de fått tufft att mäta sig med Johannes och Jonny. Och längden är ju viktig som du varit inne på. Jon Hansson är ju längst. Han är snabb, Jonny. Det ser vi direkt. Men Johannes är kvick också. Men precis jämnt. Ja, det är det faktiskt. 2 meter lång är Hansson mot Johannes Årsjö. Nu är Johannes lite före, tror jag. Ja. En halv sekund kanske. Mästaren har initiativet, men det är knappt. När de går för sitt tredje nedslag. Ja, nu är Jonny före. Jonny före. Han har vänt på det här. Och inför det sista då, ska vi se då, orkar Jonny med sin längd? Oj, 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 oj. För att kämpa, men det blir nog så att det är stenhårt. Men då är Jonny före, va, eller? Ja, jag tror det, men den där var hårfint. Det var tight, och det kanske är så att han gjort sitt sista besök i Norrköping. Vi får se. Vi får se. Jag tror att Johannes skulle inte vara nöjd med att komma två här. Nej, en kram som det dammar om verkligen. Grattis, vad kul! Tack så jättemycket, ja, det är en bra start. Du slog Johannes också, hur känns det? Jag har strävat efter många år nu, så nu fixar jag det. Fan vad viktigt. Var liksom, blir man trött i kroppen av den här liksom, grenen? Hör inte det, min andning. Jag är ganska trött nu faktiskt. Det är mycket flås alltså. Ja. Ja. Det är full påslag 30 sekunder. Ja. Otroligt bra jobbat. Och vilka röstmuskler du har också. Oh, mysigt att se. Tack så mycket. Tack. Ja! Resultaten, jättens finger, segraren Jonny Hansson. Vilken tid. Otroligt, det är världsklass på Jonnys prestationer. 30-47 var det som gav honom 10 poäng. Något annat som är anmärkningsvärt? Jag tror Forsmark hade hoppats att kanske vara lite högre här. Och jag vet ju att Johannes, han vill vinna varje gren, så han är inte nöjd med det här. Jag är 28 år gammal. Jag bor i ett samhälle i de värmländska skogarna som heter Årjäng. Jag jobbar som habiliteringsassistent. Fiske är väl någonting som har funnits med sedan barnsben egentligen. Det är som det är minnen från min barndom när man var ute med pappa framförallt och mina syskon. Så det är någonting som har hängt med hela livet. Sen bor man på landet i Värmland med sjöar överallt, så är det någonting som... Ja, där finner jag någon typ av frid. Där kan jag koppla av och ta det lugnt. Så jag gillar det lugna, gillar naturen. Så då har vi ett fiske och komma iväg, då trivs jag bra. Strongman började jag med 09. Och det var egentligen bara en slump. Jag började med gymträning och sen halkade in där via en arrangör som ville jag skulle komma och kolla på en tävling. Men han ville istället ha nästa tävling, då är du med. Så sen dess har det flyttat på. Blir jag Sveriges starkaste man, då är det ett mål som jag har haft väldigt länge som går i uppfyllelse. Så självklart kommer det vara en bekräftelse för mig själv och veta att jag har lyckats med det jag vill. Och det är någonting som har varit min vardag, liksom. Det är det jag har gått och tänkt på nu många år, liksom. Det är det jag strävar efter. Så det är alltid skönt att lyckas med någonting man verkligen vill, så det kommer betyda väldigt mycket för mig. Sveriges starkaste man lockar inte bara stora personer utan även små personer, eller som jag brukar kalla dem, barn. Hej, vad heter du? Nella. Och varför är du här? Ja, för jag är bara här. Hejar du på någon speciell? Ja, Marcus. Ja, varför det då? För jag tycker att han är bra. Hejar du på någon speciell här idag? Johannes. Ja, varför det då? För han är Sveriges starkaste man. Vad måste man göra för att bli lika stark som Johannes då?
Äta jättemycket mat. Ja, vad ska man äta då? Protein. Melvin. Hur gammal är du? 8. Varför är du här idag? För att jag ska kolla på Sveriges största, starkaste man. Hejar du på någon speciell här idag? Andreas Ståhlberg. Ja, varför hejar du på han då? För det är min pappas kompis. Tror du att han kommer vinna? Jag tror inte, men jag hejar. Att lyfta någonting på raka armar är väl egentligen det ultimata styrketestet. Och det är exakt vad man ska göra i den här grenen. Man ska lyfta det här upp på raka armar. Det heter också grenen faktiskt. Raka armar, det passar ju bra. Kruxet med att lyfta den här grejen är att den väger 150 kilo och är helt sladdrig. Det här ska upp på raka armar så många gånger man kan, antar jag, på en minut. Och det här testar ju då överkroppsstyrka och explosivitet i hela kroppen egentligen. Det kommer gå till ungefär så här. Man lyfter den och sen ska man bara pressa upp det på raka armar. Ja. Då är det dags för den andra grenen. På raka armar heter den också. Det är en pargren där det första paret är Fredrik Svensson mot Joakim Gustafsson. Och så kom sist alltså i jättens finger. Det är så startordningen blir i följande gren alltså. 60 sekunder i tiden, så många lyft som möjligt. Det gäller att få upp på raka armar och tyngden var 150 kilo, ja. Vingliga 150 kilo vill jag betona. De här kärlen, de dinglar fram och tillbaka. Det gör det, jag har hört det jämföras med 200 kilo på skivstång ungefär. Så är det. Här är de igång. Oj. Det smäller bra. Smäller bra. Jocke har redan 2. 3 för Jocke, han mosar på här. 3 för Jocke igen. Svensson 3 också. Det fjärde kommer för Jocke. 4. Jag tror Svensson har bara fått, han får inte den riktigt till raka. 5 får jag det till på Jocke. Nej, det är lång tid kvar också. Ja, 6 stycken. Jocke, han är som en maskin i de här pressarna. Han pressar på och Fredrik måste korrigera sina kärl och få in i den där rutan. 8 har Jocke tror jag nu. Ja, starkt. Det här kommer inte många kunna svara mot, det vet jag. 9 repetitioner. Ja, det är en uppvisning av Joakim Gustafsson från Rävlanda. Det är 12 sekunder kvar på tiden. Kan han få en 10 här? Jag tror att det är 10 han är på. Nu laddar han. Laddar för det och det är 5 sekunder kvar så han kommer att klara detta. Oh, jag vet inte om han fick den godkänd. Nej. Men det är en mycket, mycket stark. Mycket, mycket stark insats. Av Joakim Gustafsson. 9 godkända får han. Det, vi ska säga det att våra 2 domare här är ju som sagt själva strongmen. Så de vet vad som krävs. Det är Sebastian Davidsson, Johan Liljeblad. 2 av Sveriges bästa genom tiderna faktiskt. 9 repetitioner. Tror jag blir svårslaget. Här ser vi många i Forsmarks fanclub i publiken och den här grenen blir viktig för Forsmark. Jag tror att han måste upp i toppen här för han ligger lite bakom efter första. Stora utmaningen, 5 i den första grenen, jättens finger och som du sa, han tittar på Johannes Årsjö och poängdifferensen mot Årsjö hela tiden. Exakt, Forsmark vet att de 3 avslutande grenarna är hans styrka men han får inte vara för långt bakom när han kommer dit. Oerhörda 9 lyft alltså för Joakim Gustafsson. Ja, det är ett världsresultat så att det kommer bli tufft alltså. Då ska vi se då, Martin Forsmark till vänster. Får upp den första. Får upp den första, ja. 2 för Forsmark, han är stabil. Ja, inom 10 sekunder så det är ett bra tempo för Forsmark som sagt måste leverera resultat här nu i den andra grenen. Och där är 4 uppe. Ja, det kan bli en kamp emot Joakim Gustafsson här. 5 för Forsmark. Fredrik försöker samla ihop sig och få till en ordentlig.
Ja, han får ladda. Vi följer Forsmark. Det är en halv minut. Oj, sex repetitioner räknar jag till. Ja, och nio på Joakim Gustafsson. Alltså, det kan bli ihop med Lumpa. Den vet jag inte om han fick godkänd. Jag tror att han inte riktigt fick den utlås. Jag såg inte helt spikrakt ut armarna där. Det är 15 sekunder kvar. Det är nuladdning som börjar ta ut sitt pris för Martin Forsmark. Det är hårda domare också, ska man veta. Där har vi den. Där är han uppe med 6 sekunder kvar. Oj, han klämmer ut den till. Han går på vilja. Jag räknade till 8. Vi ska se vad domarna säger. Det är inte alltid... Det gäller ju att man liksom ska få dem godkända också. Då. Det är väl, får vi tro ändå, ett resultat som kommer att räcka en bit. 8 godkända. Han går in som 2. Årsjö för revansch. Jonny Hansson just nu totalledare efter den första grenen. Men vad kan han prestera i den här? 9 lyft alltså för Joakim Gustafsson. 8 för Martin Forsmark. Nu är det dags. Oj! Årsjö inleder starkt. Och vilken smäll där. Locket lyfte. Hanssons andra lyft. 3 på Johannes. 3 på Jonny. Ja, här är det tempo. 5 godkända för Johannes. Och det är med besked. Det är spikraka armarna så här långt. 6. Ja, han går ju för. Han siktar på segern. Det ser vi. Han laddar på. Han har 7. 8. Han tangerar Martin Forsmark alltså. Men det är ju 25 sekunder kvar. Här kommer 9. Oj, där var 9. Och då är han lika med Joakim Gustafsson. En till. Han jagar på publiken med 19 sekunder kvar. Johannes Hårsjö. Oj, där har han det. Har 10 lyft. Oj, nu showar han lite. Nu är det show. Han... krossar sig upp till vinsten. Nej, det är ju fascinerande att se. I kommentatorsbåset så pratade man lite om att det här var din chans att haka på. Är du nöjd med din insats? Jag är jättenöjd. 8 reps är bra. Alltså, det är så bra jag kunde göra. Ja, det känns som att du tog chansen att haka på i toppstriden nu. Ja, jag hade ju någon misslyckad rep där på 6:e eller vad det var. Men sen kände jag att nu är det bara att köra och det gick vägen. Hur känns det när man får en rep bortdömd sådär? Det måste vara knäckande. Ja, men det är det. Men sen vet man ju med att det här objektet är väldigt bökigt, svårpressat. Så att det är väldigt sådär 50-50 om det ska funka när man drar upp det helt enkelt. Ja, man blir nästan förbannad när man ser dem svaja. Men bra jobbat! Tack. Johannes Hårsjö, den regerande mästaren, visade verkligen klass i på raka armar. 10 lyft! Joakim Gustafsson hade ledningen länge, men Hårsjö visade verkligen vad skåpet skulle stå. Starkeman är funktionell träning och kraftsport. Här i den här grenen så ska man häva de här ölfaten, inte i magen utan över den här höga ribban. Den är 4,5 meter och faten väger 18, 20, 22 och dödskalle mycket. Så här går grenen till. Man fattar ett ölfat med båda händerna, man backar lite och sen kastar man dem. Man har 60 minuter på sig, 60 sekunder på sig. Kommer jag över eller? Är det någon som håller räkningen? Ni får säga till om jag kommer över. Ja, så här går vi igen till. Det gäller att få över alla faten över ribban där uppe. Dags för den tredje grenen och det är ölfatshävning. Och först ut är Marcus Yngvesson som kom näst sist i den förra grenen. Och här handlar det om att slänga fat och slänga dem högt. Ja, det här är svårt då, för här måste man göra med precision. Samtidigt som man liksom, de här väger ju bly. Men du kan ju liksom kasta dem för lågt även om du har tillräckligt kraft. Och då träffar du ribban så åker de tillbaka på fel sida.
ribban 4,5 meter upp i luften. Det är olika tunga fat, 2 stycken fat på 18 kilo, 2 på 20, 2 på 22 och det tyngsta 25, och man måste gå i ordning. Ja, och jag tror inte att det blir många som får över den sista tunnan, för den 25 kilo kan låta lite, men testa att kasta det 4,5 meter upp i luften, då är varje kilo jobbigt. Marcus Yngvesson, den yngste. Ja, den går rätt i ribban först. Oj, och då måste han fortsätta då med måste samma. Han göra om den. Sådana är spelets regler. 18 kilo är det. Och där gäller det att se upp också. Ja. Så man inte får den. Gäller att vända sig om snabbt och se vad fatet är någonstans. Tredje försöket då. Oh, vad det här går tufft. Det här går trögt. Det här vet jag att Marcus han räknar med att få upp den här. Ja, så det är ju en missräkning. Så här kommer det första efter 26 sekunder. 60 sekunder är alltså maxtiden. Här kommer den andra. Nu har fått inflytet. Och då går den upp på 20 kilo då. Hur går det där? Ah, lite för kort blev det. Ja, och så är det lite förödande tungt att hämta den där. Han hade höjden. Det påminner lite om höjdhopp. Är man liksom för högt för tidigt så... Nej. Nej. Det är 15 sekunder kvar. Han har 2 godkända fat. Det var nära. Det var nära. 10 sekunder kvar. Hinner han få upp den här 20 kilos då? Nej, så det är det inte. Maxtiden alltså 60 sekunder. Då kommer man räkna godkänt antal fat. Och det blir alltså 2 stycken för Marcus Yngvesson som verkar god och glad ändå. Ola. Ola Nilsson. Alltså det som vi har sagt tidigare, nerverna kommer inte vara ett bekymmer här. Men frågan är, vad kan man göra med 116 kilo? Det låter som en hög kroppsvikt, men den är alltså absolut lättast i startfältet. 116 kilo alltså. Och ändå lättast. Sex fat. Bäst resultat så här långt. Nu då? Oj, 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 oj. Det är nästan fara för taket här. Han hivar verkligen över 2 fat. Men det är många som har fått den här starten. Men det var ju väldigt övertygande här för Ola. Som han har liksom en liten hoppteknik. Den hoppar bakåt inför varje hem. Oj. Ja, det är ju väldigt starkt att kunna ta ett hopp samtidigt. Gott om tid kvar. 35 sekunder. Ja, den kom. Och det är halvminuten kvar. Det är dags för det sista och det tyngsta fatet, 25 kilo. Och inte på det första försöket. Det här fatet, jag tror att skulle Ola få över det här, då är han enormt nöjd. Det är du, man ser nästan, det är stor skillnad på den här svarta. Ja, han nöjer sig där. Nu kommer det gå undan. Väntar på signal. Nu blir det åka av. Det här kan Johnny. Johnny Hansson laddar för 7 godkända fat. Oj, över och tittar bara. Det är nästan så han slänger förbi däcken. Akta bilen där borta. 4. Det här är en uppvisning. Visst är det det? Det har bara gått 12 sekunder dessutom. Det har gått 15 sekunder. Där är det sista fatet. Oj, oj, oj. Johnny Hansson, 7 godkända fat och jag tror det var 15 sekunder. Ja, det är där omkring. Han vad ska jag säga, nästan mållös. Det där är ju en uppvisning i absolut världsklass. Ja, det är ett ursinne. Jag kan tänka mig att Johannes Årsjö står där inne och tuggar fradga nu när han ser det här. Just att det gick så oerhört snabbt också. Ja. Det är sällan man ser en så stor man förflytta sig så snabbt. Det brukar vara lite mer makligt än på i vanliga fall. Se då, Forsmark, oj, första fatet. Inga problem och inte det andra heller. Här flyger det på. Ja, det gör det. 11 sekunder, 5 fat. Han klarar inte tidsmässigt Johnny Hansson, men han kan gå upp på andra plats här. Han har gott om tid för det 7:e fatet, 25 kilo. Det går inte.
Det är 35 sekunder kvar. Jag vet att han har haft tufft med det sista fatet på träning, men nu vill han nog komma över här. Här då! Nej, det är så nära, men det är väldigt viktigt att han får över det här sjunde fatet. Det är väldigt viktigt. Det är 20 sekunder kvar. Och nu är det strategi här. Hur länge ska han vänta med sitt försök? Ger han det, jag tror att han ger det en rejäl sista chans. Ja. Jag tror att det är rätt. Han hinner inte ett sista. Här då, Martin Forsmark. Och där går det! Kommer den! Ja, det kändes som att han kollade tiden också. Frågade hur mycket det var kvar där inför det sjunde fatet. Och det var ju mega viktigt för Martin Forsmark i sin ambition att om möjligt kunna vinna den här tävlingen. Jaha, Forsmark gjorde en ganska stark insats, utmanaren Årsjö med ett par poängs ledning i totalen inför den här grenen. Kan öka det där glappet lite då. Här är ju bara en sak som gäller. Alla fat ska över. Allt annat kommer Johannes se som ett misslyckande. Sen är det tidsfaktorn. Ja. En publik som applåderar igång mästaren som kommer här och anfaller nästan det första fatet. Och via ribban över. Det var kraft i det, men det är inte mega marginal. Men det går ändå för Årsjö. Det är 7 sekunder. Ja. Här kommer det femte fatet och går över. 6 fat över och han kommer att ta det igen om det här fatet sitter. Oj, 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 oj. Det där ser man att ibland är det dåligt att kasta faten för högt. Kan man sikta så ska man, precis som man löper 110 meter häck, smita över precis. Så att de där ribbträffarna var beräknade, så att det var svaghet. Jag tror kanske att han hade velat ha lite mindre ribbträff, för det var små marginaler. En mästare i aktion, har ni ser att ribban får känna på mycket. Johannes Årsjö. Resultaten efter den tredje grenen, ölfatstävlingen, där Johannes Årsjö, Jonny Hansson och Martin Forsmark klarade alla 7 faten. Alltså, men det var ju så tajt, bara 68 hundradelar skilde mellan Hansson och Årsjö. Men Årsjö segrade alltså. Totalen ser ut så här efter 3 stycken grenar. Johannes Årsjö leder 3 poäng för Jonny Hansson och ytterligare 7 för stora utmanaren Martin Forsmark från Gävle. Hör du, här uppe är jag. Tja! Marklyft, the king of lifts. Du kan filma skivstången igen. Här gäller att lyfta den här skivstången från marken upp till midjan. Jag ska försöka visa det om en liten stund. Här tar man i med hela kroppen. Det här är liksom den finaste kraftmätningen som bara finns i hela världen. Den här sågen väger 360 kilo. Det gäller att lyfta den en gång. Och sen ökas vikten. 370, 380, 390, upp till 400. Och sen högt som helst antar jag. Men det börjar bli tungt. Man tar tag i stången så här. Och sen är det bara att lyfta den. Fast lite högre är målet då. Det gör man ju som man vill. Oj. Ja, nu är det dags för den fjärde grenen, marklyftet. Och då har man på sig en speciell dräkt, eller hur? Jajamän. Ja, de som vill. Alltså man får välja? Ja. Men de flesta får väl ut 20-30 kilo av en dräkt. Vad är det som gör att man får ut mer kilo av dräkten? Den tvingar väl dig att hålla ryggen rak framför allt och sen sträckan från marken till knät blir mer explosiv just för att det är så tajt när du går ner och är så spänd i ryggen så att... Men om man ska beskriva för tittarna så att de fattar bara, det är som att ha på sig ett par jättetrånga hängselbyxor. Jag har aldrig sett ett spett i ryggen och binda fast så att du inte kan böja på dig. Men de flesta väljer alltså att ha det här spettet fast bundet på ryggen? Ja, allt för att få extra kilon liksom, det handlar om att vinna. Så att jag kommer ha det. Ja, det här är ju ett av de mest klassiska lyften. Och här kan jag säga att ingången är alltså 360 kilo. Det är så extremt tungt att för många, till och med de här killarna, kommer vara klara om ingångsvikten, så är de väldigt nöjda. Ja, det är simpelt. Den ska bara upp från golvet. Men när det börjar bli de här vikterna, då är det inte lätt. Och om man klarar en vikt, då är man klar för nästa vikthöjning, så att säga. Man går laget runt. Ja, det funkar liksom höjdhopp nästan, kan man säga.
Vi sa inga spor. Nej, det är, i marklyft vill man vara så nära marken som möjligt för att få så kort väg som möjligt att lyfta stången. Så skor ger några centimeters extra lyftväg faktiskt. Ja, intressant detalj. Marcus Yngvesson som alltså är sist i totalen också. Går här för 360 kilo. Det här är tungt alltså. Det är riktigt, riktigt tungt redan öppningen ska man veta. Nej, nära. Oj, oj, oj. Det där är lätt att det händer i mark. De har det där bältet också. Han får snabbt hjälp här. Ja. Det blir ett sånt extremt tryck upp i huvudet att det är väldigt vanligt att folk kan till och med svimma efter ett marklyft. Jag tänkte de lindar ju åt också. Ja, dessutom. Handleder, tajt, dräkt, allt sitter hårt här. Övriga 9 atleter klarade ingångsvikten utan större bekymmer. Även höjningen till 380 kilo visade sig överkomlig för samtliga av de resterande. Därefter fixade Andreas Stålberg ytterligare en höjning. Sinnessjuka 390 kilo. Martin Forsmark ville absolut inte vara sämre och utjämnade duellen. Sist ut att försöka på 390 var Johannes Årsjö. Det här är alltså inte den här sköna, snälla öronmassagen heller, utan... Nu gäller det. Nej. Nej, det här, jag kände direkt, såg det som. I och med att Årsjö kapitulerade på 390 kilo stod grensegern mellan Stålberg och Forsmark i vad som skulle visa sig bli en taktisk uppgörelse. Stålberg valde att gå upp på 400 kilo. Det är en magisk drömgräns i marklyft. Det är väldigt få människor som någonsin har legat på planeten som har dragit 400 kilo. Ska Stålberg göra detta så ska han göra det nu, men det... Den vill inte. Konstapel Forsmark kontrade med 405 pannor för att kunna skaffa sig ett eventuellt övertag. Martin Forsmark, Gävle, 405 kilo, en megautmaning, en rekordutmaning och Solnahallen laddar för det. Många står upp nu här i bänkraderna. Inte bara hans egna fans utan även övrig publik också. Börjar brett med benen så kommer han in och så går han för 405 kilo. Ska han klara det? Är det möjligt att klara 405 kilo? Nej! Åh, det var så, så nära. Ja, det kan inte varit mycket kvar. Det var centimeter kvar där. Mm. Ja, det är lite svidande att gå upp på den där maxurladdningen och vara så nära. Ja, och jag tror det var det vi talade om. Hade han gått på 400 så hade han sett klarat. Så att nu, det var en chansning. Den här gången höll det inte. Nej, det var det inte. Delad seger då för Andreas Stålberg och Martin Forsmark ändå. Mm. Ja, det gick ju bra det där. Ja, man får vara nöjd. Alltså delad seger i marklyften. Det är väl det näst bästa som kan hända. Ja, du valde att gå på 400 i sista lyftet och Forsmark väljer att gå på 405. Hur tänker man i det där tjuv- och rackarspelet? Ja, han tänkte väl att han vill ju slå mig, men jag visste att jag har knappt ett gram över 390, för det var så jäkla tungt. Visst är det här väldigt höga vikter även för er som är så starka? Det är jättehöga vikter och bara några kilo på de nivåerna är jättestor skillnad. Ja. Vad som helst kan hända. Man kommer ur sina vinklar eller håller på att svimma. Nu har du ju chansen på pallplatsen. Hur tänker du inför avgörande grenarna här?
Jag hoppas kunna konka så gott det går med bilen och sen är jag väl rätt så bra på stenar så det är bara att blåsa på det sista nu. Fjärde grenen var marklyft och ni såg delad seger med Martin Forsmark och Andreas Stålberg. Det var ett rävspel där, apropå vikten. Han gick för 405 kilo men lyckades inte Forsmark med de två i topp. Totalt då, där är det ju högintressant nu med Johannes Hårsjö, 35 poäng. Leder alltså 3,5 poäng för Forsmark. Så det är tätt. Jonny Hansson är trea. Mitt namn är Johannes Hårsjö. Jag är 32 år gammal och jag bor i Norrköping. Jag har ju som sagt 8 Sveriges starkaste man-titlar i rad. Och Magnus Samuelsson har ju 9 stycken vinster, dock inte i rad. Så att om jag vinner i år så kan jag ju knipa en 9:e raka då. Och självklart så skulle det betyda det med stor respekt jag gör det, framförallt för Magnus och sådär. Men rekord är ju alltid till för att slås. Så att självklart så är det ett väldigt, väldigt viktigt år i år, minst sagt. Ja, i år har väl varit minst sagt ett av mina tuffaste år hittills sen jag började med strongman. Då jag i början på året, i början på februari, gjorde en ryggoperation som gick åt skogen. När jag vaknade kunde jag inte ens stå på mitt högra ben. Jag hade ingen känsel för de lyckades skada nerv under operationen då. Så jag fick åka upp igen och göra om hela ryggoperationen en gång till då. Så de skar upp mig igen och gick in i ryggen och gröpte och sydde ihop allting. Och då fick de i alla fall ordning på det, men rehabvägen och vägen tillbaka efter har ju varit minst sagt tuff. Något bland det tuffaste jag gjort i mitt liv då. Så att fysiskt så är det ju absolut inte där jag vill vara. Mentalt så vet jag ju vad jag kan klara av och jag får nog förlita mig väldigt mycket på pannbenet och bara på med skygglapparna och huvudet i kaklet och bara köra liksom. Självklart så är det vinst om jag har det bakhuvudet, men hur jag ska fira efter eller något sånt där, sådana tankar har jag inte ens haft, utan då är jag nog lite skrockfull av mig. Jag tänker att om jag börjar tänka så kommer det absolut inte bli så, utan vi tar det här gren för gren och bara ger hjärnet. Nej, man ska ta och åka hem kanske. Nej! Bilen har tappat motorn. Ja, i den här grenen förenar man nytta med nöje. Den kallas bilbärgningen. Och här måste man bärga den här bilen, för den har ingen motor. Vad man behöver göra är att lyfta den. Den väger 400 kilo. Och så ska man gå med den 20 meter så snabbt man kan. Man hoppar 20 meter hem och det är ju praktiskt då när bilen har gått sönder. Lite som Fred Flintstones, ni vet, att benen sticker ut under. Det är supermiljövänligt, men ganska tungt. Hur långt kommer jag ungefär? Halvvägs in i bilbärgningsutmaningen låg ledartiden på 13,5 sekund när Fredrik Johansson äntrade golvet. Var det inte samma höjd? Jo, det är samma höjd. Ja, men då får... Ja, han sprang över golvet. Han är snabb, Fredrik, så att får han liksom balans i det här, då kan det gå undan. Jag vet att han är kvick i fötterna. På Johansson, det finns några riktigt tuffa tider att mäta sig mot, framförallt Jonny Hansson. 13.50, nu ska Oj, vi se. Oj, men här är bra fart. Ja, det är det. Det gungar lite grann, men det behöver ju inte... sinka honom. Varje bakgung bromsar ju upp här, ja, men... Och det går nästan fortare Oj! På slutet för honom. Jag tror det är den bästa tiden här. Det såg så ut. Oj, oj, oj. Titta. Han gick ju in och dansade ut. 13.19, det är en ny ledartid. Ja, 13.19, det är... 31 hundradelar snabbare än Jonny Hansson. Igen då, publiken! Publiken. Han eldar på. Mm. Måste vara med här. Han vill vara väldigt tydlig med hur låter startsignalen. För det, han är liksom så fokuserad att allt måste vara förberett. Den smällen.
väcker honom och så ska han iväg då. Nu gäller det för Johannes. Ja, 13-19 ska han slå. 13-19 och han inleder snabbt här. Går undan. Han, bilen och han flyger fram över golvet och det är den bästa tiden. Oj, oj, han slaktar ju tiden. Ja, det är oerhört snabbt. Det är alltså 20 meter med 400 kilo bil. Ja, strax över 10 sekunder. Det här var han nöjd med, för jag tror att det här kände han att nu måste Forsmark verkligen alltså leverera någonting som vi aldrig har sett tidigare för att det här ska gå. Forsmark, sist ut i den här grenen. Ska han ta 10 poäng, 10 totalpoäng? Jag tror att han vill åtminstone slå Fredriks tid där på 13-19. Årsjö får ju minst 9 poäng. Kan ju sämst bli tvåa i den här grenen, så att det är ett avgörande moment, ett nyckelmoment i kampen om vem som ska bli Sveriges starkaste man. Här kommer Forsmark, böjer ner i huvudet och kör, har passerat hälften där, kan väl få svårt att ta den bästa tiden, men han gör en bra tid. Oj! Gör han, riktigt bra tid på Forsmark. Kan det vara näst bästa? Ja, jag skulle tro det. 11.25, Martin Forsmark. Då blir han tvåa. Resultaten då efter bilbärgning där. Johannes Årsjö blev snabbast. Han var ju riktigt, riktigt snabb. Forsmark gjorde det bra, men nådde inte riktigt, riktigt fram. Men var ju snabb och blev tvåa i den här grenen. Totalställningen, och nu är det ju riktigt raffinerat inför den sista grenen. Årsjö leder alltså 4,5 poäng före Martin Forsmark. Och inför sista grenen så gäller det att Årsjö femma får han sämst bli. I sådana fall vinner han Sveriges starkaste man. Ja, jag står här mitt emellan ettan och tvåan i tävlingen. Hur är läget nu, Johannes? Det är... man börjar känna av de första fem grenarna. Men ändå en fruktansvärd lättnad över att det är en gren kvar. Och som det ser ut nu så har det ändå gått helt okej. Okay. Jag var lite orolig att du gjorde illa i marklyftet där. Det ser lite ut så när du avbröt. Ja, det var ett personbästa för mig med 380 kilo efter operation. Jag är supernöjd med det. Det var det som var min plan när jag kom hit. Så att, jag gjorde mig inte illa faktiskt, men 390 var för mycket då. Det luktar kakor i din mun. Har du ätit kakor? Ja, men massa chokladgrejer där ute. Ja, och Martin Forsmark, du ligger nu 4,5 poäng efter Johannes inför sista grenen. Vad tänker du? Jag hade ju behövt ta han i den här grenen, men jag var en sekund för långsam. Men nu är det bara att ösa i stenarna och försöka få en grenseger där och knappa in lite poäng. Hoppas du att det ska gå åt helvete för Johannes i sista grenen? Nej, jag hoppas att det inte går åt helvete. Snarare att det är andra som gör jävligt bra prestationer och trycker in sig emellan. Ja, det är så. Du hoppas inte att han ska liksom inte lyckas lyfta någon sten? Nej, då känns det ju inte rättvist att ta han liksom. Utan hellre att han gör ett bra stenserie och några trycker in sig emellan och jag lyckas vinna. Martin Forsmark, 33 år från Gävle, jobbar som polis. Som polis är det klart att ibland kan det vara bra att vara stark. Det är vissa situationer med folk, såklart det finns en nytta av att vara stark. Men för att nå framgång i polisyrket så är det många andra kvaliteter som är bättre, skulle jag säga. Ofta när jag jobbar så kommer folk fram och pratar om just att jag är stor och de tycker att jag är stor. Det sker flera gånger i veckan att det är så. Men jag ser det som positivt att folk är intresserade och tycker det är roligt och ja, att jag sticker ut lite grann. När jag började som polis så märkte vi ganska snart att arbetsmiljön var dålig. Jag sitter i för trånga bilar där man sitter med huvudet på sned. Det funkar inte om man ska sitta många timmar. Så myndigheten var faktiskt väldigt bra att lösa det här med att skaffa en mycket större bil till mig. Det skulle betyda jättemycket att bli korad till Sveriges starkaste man. Särskilt i år, just allt som är runt omkring i år och på pappret är ju en final med oerhört bra, starka namn. Så att i år är det verkligen det år som kommer att räknas. Den mest klassiska av alla klassiska starka man-grenar är ju självklart Atlasstenarna. I den här grenen så gäller det att lyfta fem stycken sådana här as-till-cementbollar upp på podier.
Den här stenen väger 120 kilo och ska upp på 170 centimeter. Den tyngsta stenen väger 190 kilo och ska upp på 130. Så att man gör ju bara att lyfta upp de här bollarna. Problemet är att de är sinnessjukt tunga. Så jag kommer inte ens försöka den här gången. Inför den avgörande grenen återstod fyra män i toppskiktet. Det var som skulle kunna liknas vid en direkt bronsmatch mellan Stålberg och Hansson och en final mellan Årsjö och Forsmark. De ser laddade ut här. Johnny är lång, det är ju en fördel här. Det är ju sällan en nackdel i den här sporten, men här särskilt kan det vara bra. Ska vi se då. Stålberg är lite före. Oj, oj, oj. Men Johnny kommer ikapp. Stålberg håller initiativet efter två stenar. Går på sin tredje här. Har landat den tredje stenen där. Riktigt bra av Stålberg. Hur blir avslutningen då? För nu blir det tyngre naturligtvis. Och nu är de nästan lika. Upp på det där podiet. Stålberg har levererat den sista stenen. Inför den sista då ska Stålberg vara snabbast och bäst. Det är en oerhört tunga stenen här. Men Johnny, oj, Johnny är den som släpar upp och går om. Där tror jag att han säkrade bronset och Giants Live-kvalificeringen. Ja, därför att tiden tickade iväg för Stålberg här på slutet. Han gjorde det riktigt bra länge och väl, men han klarade inte av den sista scenen. Här ser vi ju då skillnaden. Stålberg, en kille som drar 400 kilo i marklyft. Den här scenen väger 200 kilo, men formatet är ju så otympligt. Pallplatsen säkrad för Hansson. För att Årsjö skulle ta hem segern behövde han bli sämst femma. Annars skulle titeln gå till Forsmark, givet att även han klarade alla fem stenar. Här blir ju väldigt tydligt vilka olika typer det är som du varit inne på. Den eldfängde Årsjö mot den sansade Forsmark. De är etta och tvåa inför den här grenen. Oj. Forsmark leder lite. Ja, Forsmark leder. Han är både en tredje stenen nu, men det har ju vänt i tidigare par så att säga. Årsjö får verkligen kämpa. Forsmark uppe med den fjärde stenen och går på den femte 200 kilo stenen. Här kämpar, klarar han det här då. Kommer inte Årsjö i kapp, men Forsmark. Nu är det viktigt att Johannes får upp den här. Just det. Nu ska det avgöras. Tiden kan ticka iväg. Tiden kan ticka iväg. Oh! Och han är uppe där runt 25. Det var med de sista Årsjö krafterna. Ja, han fick verkligen ge hjärnet för att rädda upp detta. Det här blir precis på håret. Ja, det blir det. Det är enormt raffinerat. Femma och bättre måste han bli alltså. Nu kommer de få jobba i sekretariatet, för här måste det räknas hundradelar. Oj, oj, oj. Aj, det här är jag tror att det är den tajtaste finalen jag har sett i mitt liv. För att det är så mycket, det är så många som är runt det. Det är ett riktigt getingbo kring de här tiderna. Här spelar det inte bara roll hur det gick för Martin och Johannes, utan det är ju även vad gubbarna runt där har gjort. Efter ett frenetiskt poängräknande i sekretariatet kom till slut resultatet. Och det var med minsta möjliga marginal som segraren avgjorde. Johannes, du gjorde det! Ja! Det är klart! Du vann med en halv poäng! Åh! God tvåa! Jag vill vara med! Johannes, hur känner du?
Du gjorde det, 9:e raka! Jag kan fan knappt fatta. Du är historisk, jag fastnar på ditt klister. Ja, jag är så jävla glad så att det är inte långt till tårarna, men... Släpp ut det bara, kom igen! Jag har drömt om det här varenda jävla natt. Jag andas, jag levde sedan jag gjorde den här operationen. Februari som gick åt helvete och alla motgångar jag haft. Alltså du kunde ju knappt gå i februari. Nej. Och nu är det Sveriges starkaste man för 9:e gången idag. Jag fattar inte. Jag är så jävla lycklig bara. Jag är så lycklig. Martin, kom hit! Och grattis till andra platsen. Tack, tack. Är det någon man ska komma efter så är det Johannes, så är det såklart. Det är ju en världsatlet av rang. Sen hade det varit så här jämnt, det var ju fantastiskt, ja. Men... sett på hela tävlingen så jag är nöjd med det jag presterat. Och det, jag tycker det är ett rättvist resultat i slutändan. Alltså ni är helt sjukt starka båda två. Grattis till er båda. Över till kommentatorerna. Resultaten alltså, Sveriges starkaste man 2017. En halv poäng mellan Årsjö. Forsmark 2 igen. Jonny Hansson knep 3:e platsen. Man är alldeles svettig efter det här. Det är otroligt. Ja, men alltså så här jämnt, du var inne på det. Det var knappast varit så här jämnt tidigare. Jag tror aldrig jag sett det. Jag har sett de här två duellera många gånger, Johannes mot Martin. Men det här är det tajtaste jag sett. Det är alltså en halv poäng till slut. Och Johannes, jag tror han var nästan död när han lyfte upp den sista scenen. Årsjö med det. Historisk. 9:e raka Sveriges starkaste man-titeln. Ja, Magnus Samuelsson har ju vunnit 9 förut men aldrig i rad. Så att det här Johannes har gjort med tanke på att han liksom knappt kunde gå för bara ett halvår sedan. Det är ju helt ofattbart. Kort bara, tävlingen och inramningen idag, hur har det varit tycker du? Nej, otroligt. För mig är det här kanske den bästa finalen i Sveriges starkaste man hittills. De starkaste killarna och den bästa finalen, såklart. Bästa finalen, ett underbart avslut alltså på den här tävlingen där Johannes Årsjö alltså blev historisk med en ny titel, den 9:e rakan. Ja, det var det. Vi har korat Sveriges starkaste man. Alltså av alla män i hela Sverige så är det här de starkaste. Och Johannes Årsjö från Norrköping vinner alltså för 9:e gången i rad. Och lyssna på det här. Minns ni stenarna? 5 stenar. I första stenlyftet drar Johannes av sin bicepsmuskel. Han lyfter alltså 4 stenar med bara en biceps. Det är helt sjukt. Vilken dag! Tack alla ni som har tittat. Det har varit en fantastisk styrkedemonstration här och jag är helt tagen. Jag är bara hemma och träna. Ha det så bra!